Under sommaren så kommer man ju bort från alla tråkiga rutiner och fasta tider som vi har i vardagen. Men för oss så innebär det en liten extra utmaning. Just det här att man är borta mycket, man äter kanske inte den vanliga maten som man gör, utan man är bortbjuden eller äter ute. Och vi har kanske inte hunnit sänka Nikes doser så mycket som vi borde. Du är mycket mer aktiv nu, det är du, Nike. Och det är varmare ute. Och jag tycker att du har haft mer känningar på sistone. Och de har varit lite jobbiga för dig, har de inte det? Mm. Och det leder till att Nike är inte så förtjust i druvsocker länge. Så att hon vill hellre... Den lilla lyxen hon har, det är att få kanske någon sötsak eller glass i samband med en känning. Vilket, ja. Leder till att, ja, vilket leder till att man senare blir mycket högre. Och så jag upplever att vi är inne i en sån bergdalbana effekt på blodsockret redan nu tidigt på sommaren. Och jag frågasätter ständigt, när kommer vi att lära oss att bemästra denna sjukdom? När kommer vi bli fulländade på att göra så att du inte får känningar längre? Det vill vi inte. Eller hur? På helgen då cyklade vi, men jag blev jättelåg där och då blev jag jätterädd. Så då kände jag mig pnurrig när jag kom till mamma. När jag får en känning så ser jag suddigt och känner mig hungrig och ont i benet. Och det var inget roligt. Nyligen gick Nika över till att behandlas med pump. Det var hon själv som ville detta och hon har velat en längre tid. Jag måste säga att fördelarna är enorma. Vi har gått från att ha väldigt många stick på Nike som blev väldigt jobbiga för henne mot slutet till att vi numera byter nålen var tredje dag, och det är sån livskvalitet för min lilla tjej. Jag vill också säga däremot att, för jag ofta möter jag folk som säger, men gud, varför skaffar ni inte pump, och löser alla era problem, då behöver ni inte mäta henne längre, ni behöver inte gå på natten. Så är det dessvärre inte. Man måste fortfarande ha järnkoll på henne, man måste fortfarande dosera hur mycket pumpen ska ge. Men sån livskvalitet det är för henne. Varje gång jag åker fick jag ta den här sprutan innan, och sen tog jag den här på kvällen och morgonen innan. Men nu har jag en pump. Och det är jätteskönt. Ibland så frågar mina kompisar faktiskt, hur känns det att diabetes, då och säger, ibland är det bra och ibland är det dåligt. Vi försöker uppmuntra Nike genom att vi lyssnar mycket på hennes känslor. Vi pratar om hur hon mår. Vi gör henne delaktig i alla beslut och lär henne att acceptera saker och ting för vad de är. Vi tror på lek istället för tvång. Och uppmuntrar Nike att tro på sig själv. Ibland så tycker jag det är jobbigt att ha något med diabetes. Att jag får inte äta likadan mat som de andra ibland. Det tycker jag är jobbigt med diabetes. Jag tror att när man är förälder, vare sig man har barn med diabetes typ 1 eller inte, så är det ganska så sunt att vara lite egoistisk. Vare sig det gäller att man är ute och springer, eller om man går på en bio med en kompis, eller man sticker iväg en helg. När man har just den här situationen så är det lite svårt att lämna bort Nike, för att det är inte så många som kan hjälpa oss, och det krävs att man har kunskap för att kunna ta hand om ett barn med diabetes typ 1. I vårt fall så har vi kusin Rebecca som är jätteduktig, som har varit med oss på hela vår resa. Jag har alltid passat tjejerna mycket, och dagen som Nike blev inlagd på sjukhuset och fick sin diagnos så passade jag dem faktiskt också. Och redan då bestämde jag mig för att jag ville lära mig att kunna ta hand om Nike. Men att ta hand om någon med diabetes är inte något man lär sig på en dag, utan det kräver enormt mycket tid. När jag ska passa Nike så brukar Malin ha en överlämning med mig innan, då vi går igenom hur dagen har varit hittills. Om jag ska ha Nike över helgen så brukar jag be Malin att skriva ett litet schema. Eftersom Nika har vissa rutiner och hon mår som bäst när man följer dessa, så det försöker även jag göra när jag har henne. En annan trygghet är ju att Malin och Finn är aldrig längre än ett telefonsamtal bort. En gång så sa en pojke att han ville inte sitta bredvid mig. Att det var som han trodde att det var att diabetes smittades. Men det gör det inte och jag blir ledsen lite. Vissa nätter då jag har passat Nike och hon har haft Sverige i världen och jag har varit uppe och mätt henne flera gånger under natten, så jag är helt slut dagen efter. Jag kan knappt börja förstå hur Malin och Finn och andra föräldrar till barn med diabetes har det som lever med detta alltid. Mitt råd till andra anhöriga, det är att lära er så mycket som möjligt om diagnosen. Och spendera mycket tid med familjen, för det är så ni lär er att ta hand om ett barn med diabetes.
Den största säkerheten som jag känner är att jag vet hur jag ska hantera en akut situation. I nästa avsnitt ska det handla om hur min dag och min natt. Men berätta inte för pappa att vi kommer köpa en hundvalp. Hej då!